Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkommen tillbaka till Järnvägspoddens JBS-special för dig i branschen med mig, Staffan Sporre. Och mig, Ulf Karlsson. Det här är ju andra avsnittet i den här JBS-serien då om 6 avsnitt. Och den här gången ska vi prata om TTT, om gods och stationer och dessutom en hel del annat. 6 avsnitt men inte 6 avsnitt. Mm. Vi ska i alla fall prata med Jernhusens vd Kerstin Gilsbro och Ted Söderholm som är vd för Green Cargo. Bägge två på plats i studion. Exakt. Allting är bra. Allting rullar. Ja, härligt. Allting är bra. Varmt välkomna till Järnvägspodden. Tack så mycket. Tack. Ska vi vilar inte på hanen. Men vi börjar med dig då, Ted. För godssidan av järnvägen generellt och för Green Cargo specifikt, vad betyder en samverkan likt JBS? Ja, men det är viktigt såklart. Vi tänker ju att det här är ju en systemfråga i det stora hela. Och där är ju alla aktörer liksom per definition viktiga att man är med. Och vi är en stor aktör och utifrån det då så ser vi det som ett helt naturligt sätt att angripa ett gemensamt problem eller en utmaning att förbättra punktligheten. Och när jag kom in så kändes det som en liksom självklarhet att fortsätta vara aktiva och bidra i det arbetet. Och på fastighetssidan då, vad betyder branschsamverkan där? Mycket, det betyder väldigt mycket. Vi är ju en del av den svenska infrastrukturen. Och våran box då, järnvägsboxen, ska ju bli den bästa infrastrukturboxen jämfört med andra trafikslag då. Och våra kunder verkar ju i våra fastigheter. Så är våra fastigheter, våran service och leverans och prestanda bra, så hjälper vi till att bygga en stark järnvägsinfrastruktur i Sverige. Om man ställer frågan till bägge två då, finns det någonting som ni ser ändå kan bli ännu bättre i den här samverkan? Är det i vad vi samverkar kring eller i hur vi samverkar? Är det den nytta som uppstår eller hur vi följer upp det vi faktiskt då gör tillsammans? Jag tänker spontant att svaret är ja på alla de frågorna. Det finns alltid saker som kan bli bättre. Men jag tycker nog att vi är på rätt spår i min känsla. Jag har ju drygt 1,5 år i branschen och har kommit in i det. Och tycker väl att liksom, givet lite de signalerna och känslan jag hade när jag kom in. Att det fanns ett samarbete som fanns där men ändå inte riktigt bar frukt, så tycker jag att det rör sig definitivt i rätt riktning nu. Att det blir mera verkstad. Det händer saker, vi ser resultat. Och det är kanske mer fokus på resultatleverans snarare än att liksom alla ska vara sams så att säga. Men med det sagt så är det fortfarande liksom inga slitningar eller konflikter direkt. Utan jag tror att alla liksom inser allvaret och det har blivit en mera resultatdriven approach och ett sätt att tänka som i alla fall jag uppskattar och gillar. Så man gör en remake på den här filmen Yes Man, då är du klippt och skuren för huvudrollen där. Precis. Ja. Aldrig tveka, säger jag, kör bara. Ja. Nej, men det är lite så är det tror jag, att vi alla behöver ju också verkligen ta samarbetet liksom ett steg längre mentalt. Att man behöver verkligen förstå att utan att bidra personellt och liksom med övriga resurser och verkligen lägga manken till, då händer det inte så mycket. Det går liksom inte att vänta på någon annan, utan det är vi som ska göra det. Och det tycker jag i alla fall är en liksom insikt som blir tydligare och tydligare. Kerstin, vad ser du som eventuellt behöver förbättras? Jag stödjer dig, Teddy, i den uppfattningen. Jag har varit med lite längre i branschen och var lite chockartad faktiskt när jag kom från en annan bransch in här och upptäckte att samarbetet var så svårt som det var. Så utmanande att hitta samsyn i frågor och driva utveckling och förbättring tillsammans. Det som vi har presterat i IBS de sista 12 månaderna tycker jag är extraordinärt bra. Det finns liksom en livskraft, en vilja, en gemensam syn nu att hitta förbättringarna. Och det kommer leverans, precis som du är inne på, Ted. Vi ser ju resultat nu på ett helt annat sätt än vad vi någonsin har gjort det. Och där tror jag det är viktigt att man har tålamodet, orkar ligga kvar i att nöta på de fokuserade frågorna vi har. Det jag tror vi behöver bli bättre på, det är hitta vadet och huret. Och det hittar man i dialogen. Och det har vi sett några exempel på det sista halvåret i arbetet nu inom TTT speciellt. Va? Tänker du på något speciellt där? Samsyn, vad är frågeställningen de facto? Att bryta ner den till minsta molekyl och atom så att man förstår vad är problematiken och hur kan man påverka den?
och inte vara de breda penseldragen, utan orka gå hela ner, vägen ner i botten med en problemställning. Och då kan man inte jobba med för många problemställningar. Jag skulle jättegärna bara vilja fylla på det. För jag tror liksom två viktiga kommentarer i det du säger, Kerstin. Det ena, uthålligheten. Att man skulle liksom inte tro att de resultat vi ser nu har kommit enkom av det arbete som har lagts ner de senaste 12 månaderna. Utan det är ju just ihärdighet och att väldigt mycket bra saker har gjorts över lång tid som nu bär frukt. Så det tror jag är viktigt att vi tar med oss. Men jag tror också att det är helt centralt att vi just blir bättre på att selektera. Liksom, vad ger pang för pengarna? Och se till att det verkligen drivs i mål. Det blir alltid liksom en lite grann av ett problem när alla liksom studerar stora problem tillsammans i att vart ska man börja. Och jag tror att det där är väldigt viktigt att vi är lite mera liksom laserskarpa i att vad ger mest pang för pengarna, hur driver vi det här så att det blir bättre, se till att liksom få det i box och få resultat på det och sen gå vidare, snarare än att liksom hela tiden man ser en väldigt stor liksom massa av utmaningar. Det tror jag är ett recept för framtiden. Vi tänkte väl komma tillbaka till det sen, men om vi styr in lite på godsfrågorna där, och så har ju godstrafiken på järnvägen trafikalt gått bra trots situationen med covid-19 både i Sverige och övriga Europa. Men hur har ni på Green Cargo upplevt att det har varit nu då, med en lite mindre mängd tåg ute på spåren? För vår del är det ju en väldigt intressant situation just nu. Det är ju lite grann av en laboratoriemiljö, brukar jag säga internt. Vi har ju liksom i många år drivit tesen just att prioritering mellan passagerartåg och godståg är en liksom viktig fråga. Hur tågplanen liksom byggs och konstrueras med tanke på skogstid. Där godståg historiskt har fått egentligen stå tillbaka i hög grad då för att släppa på och släppa fram resande tåg. Leder till oerhörda kostnader såklart och en ineffektivitet som liksom, så att säga, byggs in i systemet kring godsjärnvägen. Och nu när systemet är mer eller mindre tomt eller har varit mer eller mindre tomt så kan vi ju konstatera, precis som du är inne på, att godståget fungerar alldeles utmärkt när det finns kapacitet och så att säga, vi får vara med på liksom rätt villkor. Vi har en punktlighet som är all time high och rent operativt så har ju liksom covid-19 inte haft någon större påverkan överhuvudtaget, och det har väl säkert också uppmärksammats av många varuägare som har konstaterat att inte minst vid den gränsöverskridande trafiken, att långa köer, lockdowns, gränsproblematik etc. etc. Det var inte liksom det enklaste sättet att hantera krisens inledande fas, utan där funkade godsjärnvägen alldeles utmärkt. Så jag hoppas att det ska liksom bli tydliga kvitton nu, liksom att de här liksom testbänken verkligen levererar ett tydligt resultat som man kan dra slutsatser kring för att förstå viktigheten i hur godsjärnvägen fungerar. Men hur går det att omsätta den punktligheten i vinst då? Alltså, det är lätt att säga att ja, godsjärnvägen går bättre, men ger det någonting för det i slutändan så att säga? Oaktat ett bättre varumärke förstås. Ja, men precis. Det är klart att liksom en nöjd kund skapar liksom lojalitet och befäster att godsjärnvägen är liksom rätt transportmedel. Men tyvärr så går det ju inte riktigt så enkelt att omvandla i reda pengar. Till exempel så är ju den skogstid som är konstruerad i vår nuvarande tågplan, den försvinner inte. Och inte minst också med att resande tågen liksom ställs in med ganska korta varsel så hinner det inte vi planera om, eller kan inte planera om. Vi har ett längre fönster än så. Så tyvärr så kan vi inte dra den fulla ekonomiska nyttan av att systemet är tomt. Och det är ju ytterst olyckligt. Och liksom i tillägg till det då så blir det ju lite grann av en liksom stresstest av till exempel då systemet med kvalitetsavgifter. Där vi kan ha ett liksom långväga godståg som kanske kommer fram 45 minuter, en timme för tidigt, men under liksom några få minuter på den här långa resan har varit sena, och där ska vi då betala kvalitetsavgifter, medan det liksom inte finns någon motsvarighet åt andra håll i liksom förtidigheten, för det är också en avvikelse och den kostar också oss i termer av liksom personalplanering då. Vi kan väl säga att det pågår ju arbeten både kring kvalitetsavgifterna, men framförallt då att kunna optimera tågplanerna efterhand, och vi har skapat ett nytt arbetssätt just med de korta framförhållningarna. Stämmer. Vi hoppas på att det blir... Ja, men jag tror, och det är väldigt lovande, och jag tror liksom just att det här är en tid som vi kommer kunna se tillbaka på och förhoppningsvis lära oss en massa av.
just för att hitta rätt balans och hur vi ska ta oss an det gemensamma problemet att kapaciteten är en bristvara. Vi hade ju ett TED-talk med dig i slutet på förra året och vi var inne på lite av de utmaningar som finns. Är det självklart för er ändå att prioritera samverkan när det ändå finns liksom utmaningar på hemmaplan som är mer eller mindre akuta? Ja, det är självklart för oss. Säger jag igen. Härligt. Ja, men precis. Jag är väl yes man. Justera mina frågor sen. Ja, exakt. Nej, men precis som jag inledde med, vi är en stor aktör. Och vi delar ett system med en massa andra aktörer. Allt annat än att försöka tillsammans göra det bästa möjliga är för mig konstigt och främmande. Och därför så blir det viktigt dels att vi såklart gör våran hemläxa och bidrar med att liksom undvika och eliminera störningsminuter i det som vi kan påverka. Men också så är det ju på något sätt liksom våran chans att också ställa krav både liksom på infrastrukturen men också andra operatörer och aktörer att vi har sopat framför vår egen dörr. Och på så sätt så ser det som helt självklart att vi är både liksom aktiva och drivande men också framförallt liksom med vid bordet när de här frågorna diskuteras såklart. Hur ser du på framtiden då? Alltså ser du de ökade möjligheterna till lönsamhet på godssidan? Ja men absolut. Annars skulle jag inte liksom stå här och jag skulle inte ha hoppat på uppdraget. Jag tror att det finns en enorm potential i godsjärnvägen. På kort sikt så tror jag just att den gröna återstart som diskuteras på en massa olika plan både på europeisk och svensk nivå definitivt är någonting som befäster tågets viktighet generellt liksom för framtiden då, och för att vi ska få ett hållbart transportsystem så är godståget och en stor aktör som Green Cargo ett måste som jag ser det. Jag tror också att med en bättre och bättre fungerande infrastruktur och liksom en hel del viktiga åtgärder som börjar komma på plats så kommer kapacitetsfrågan fortsatt vara liksom under lupp men förhoppningsvis också skapa förbättringar som medger mindre skogstid och effektivare transporter för våran del och kortare ledtider etc. Och jag tror också att väldigt många varuägare liksom inser att det här är ett måste för framtiden och att man liksom vill aktivt föra över gods från väg till järnväg och sjöfart för att bidra. Och då behöver vi vara redo. Så att jag tror definitivt att det finns en hel del liksom yttre faktorer som talar för godståget samtidigt då som vi har en fortsatt intern resa att förbättra oss och förändra oss och bli vassare och modernare och automatiserade och digitaliserade allt det här som ju pågår då. Så att de här två i kombination tänker jag är lämpligt och lyckat. Nu under corona då, du var inne på det inledningsvis där, men hur ser det internationella flödet ut? Alltså flyter korridorerna och finns det fortsatt tecken på en överflytt från väg till järnväg? Ja, det gör det. De flyter på bra och framförallt har vi sett under coronaperioden här att vissa varuägare har ju lyckats ställa om sina godsflöden från väg till järnväg. Blir den permanent tror du eller ja, men känner du så? Vi hoppas ju verkligen det, såklart. Mm. En kund som har liksom fattat ett snabbt beslut med någon slags kris som beslutsgrund är ju kanske liksom inte den rationella kund som vi skulle vilja valde järnvägen av rätt orsak så att säga. Men det är klart att kan vi bevisa att det fungerar då har vi i alla fall gjort oss relevanta för att fortsätta den diskussionen. Men det är klart att liksom det är en tuff konkurrenssituation inte minst med utländska åkare och liksom kostnadssidan på väg där ute. Och jag tänker att med låga dieselpriser och någon form av åkerinäring i jag ska inte säga i kris men ändå som liksom behöver komma ikapp där ute i Europa så ser vi redan att det är en väldigt tuff prispress. Och det är klart att det är en risk som vi behöver hantera både liksom vi som bolag men inte minst utifrån ett politiskt perspektiv att här har vi liksom en chans att åstadkomma den här omställningen som vi har pratat om och det får vi liksom inte tappa ögonen på. Det är nu det behöver liksom investeras och ageras för att vi ska kunna se till att det här godset kvarstår helt enkelt på räls. Kopplat till varuägarna så har jag pratat med en medarbetare till dig en gång, det är några år sedan nu, i Järnvägspodden. Där hon hade en idé om att alltså i en miljömärkning av en vara så ska det ingå just transportsättet. Är det en fråga som ni liksom driver på något sätt eller liksom som lever på det? Ja, det är ju en synpunkt som jag delar. Mm. Jag tycker att, och tror för den delen också, att det är någonting som kommer säkerligen att komma. Hela den här liksom miljö
debatten, klimathotet, liksom Greta-effekten, kallar den vad ni vill. Jag tror att det är i någon mån konsumenterna som måste driva den frågan hårdast. För som enskilt företag med en grön profil så kan du liksom skrika dig hes utan att det händer någonting, så att säga. Du låter lite hes faktiskt. Ja, men jag är lite hes är jag faktiskt. Ska vi ta det som en brygga över till Kerstin? Ja, men det kanske. Jag, absolut. Men sista frågan till dig, Ted, då, som den här övergången. Om du ser dagens rangerbangårdar och terminaler framför dig, jämför med ditt drömscenario, hur långt har vi kvar? Drömscenario, då har vi nog en bit, givet att det är ganska mycket som behöver både liksom regleras och sättas på plats och en teknisk utveckling som tar tid. Men jag menar, om man börjar med någon slags här och nu, som jag tror är oerhört viktigt att inte tappa fokus kring, så är det ju liksom att bara den enkla infrastrukturen på en rangerbar gård, har den liksom korrekt belysning? Finns det gångvägar som är okej och liksom minimerar olycksrisk? Finns det en effektiv snöröjning etc.? Så finns det fortfarande en hel del kvar att önska redan där. Så här och nu är liksom superviktigt. På några års sikt så vill jag se liksom upprustade och förlängda rangerbargårdar. De behöver vara uppemot liksom 1000-meterstågen. Bör vi liksom på sikt kunna bygga ihop då. I första hand nu så siktar vi på, eller liksom driver mot 750 meter. Men vi tror att tågen behöver vara 800 plus för att det ska liksom bli en effektiv godsjärnväg i framtiden. Jag ser framför mig digital automatkoppel. Det är en stor del av liksom den idag ganska riskfyllda hantering som är kopplad just till skruvkoppel och det här att man liksom går mellan vagnar och vagnar i rörelse. Jag tänker också att inom en inte allt för lång framtid så behöver vi liksom börja titta på självkörande tåg. Och varför inte just rangerbargårdar är ju liksom synnerligen väl lämpat där du har en liksom rörelse i egentligen bara som är liksom framåt och bakåt på en avgränsad yta. Och där tror jag att teknikskiftet liksom behöver ske och behöver gå ganska snabbt. Så varför inte om en liksom 10-15 år så tror jag att vi liksom behöver vara där man mer eller mindre som en CNC-operatör så att säga sitter remote och hanterar växling och rangering. Ja, då får du fortsätta bryggan. Ja, men varsågod Kerstin. Vad är din spontana reflektion när du har hört Ted dra den här bilden av vad som behöver ske nu och vad som han hoppas ha på plats om 10-15 år? Så gods på järnväg är ju ett absolut måste om vi ska klara klimatmålet som Sverige har skrivit på att vi ska klara här till 2030, tror jag att det är. Det är utom allt tvivel, precis som du säger Ted, att får man inte över gummihjulstransporterna på väg så klarar vi inte det. Men det kräver också mycket investering. Det som är intressant nu tycker jag att politiken pratar ju om en grön omstart. Det finns ett stort intresse i de nationella planer och budgetdiskussioner som finns om att investera i svensk infrastruktur. Och där kommer nog hjälpa godstrafiken, tror jag. Men riktade insatser som du och jag har pratat mycket om, vi formulerade till och med ett brev till infrastrukturministern här tidigare i våras om vikten av att upprätthålla standard och prestanda i svensk infrastruktur. För det är så enormt stora pengar som ligger där och det är enormt stora pengar att återinvestera något som förfaller. Om vi ska flytta över mot resande perspektivet en stund först. Då. Alltså, såklart färre resande, det påverkar era hyresgäster. Och hur hanteras problemet med att hyresgästerna på stationerna kan ha svårt att upprätthålla sin verksamhet under covid-19? Alltså, finns de kvar och kan ge service när resandet ökar igen? Och det är vår absoluta målsättning att vi vill upprätthålla den service och prestanda som behövs för våra resenärer i järnvägssystemet. Men det har varit en jättetuff period. Och bara för att sätta lite perspektiv i det. Vi fick ju en fullständigt kaosartad situation här i mars när covid slog till. Och i stort sett stannade ju allt flöde. Vi gick från en tillväxt i järnvägen med fler resenärer. Vi hade en tillväxt uppåt 6%, tror jag Trafikverket kommunicerade. Och den gick i stort sett ner till 10%. 10-20% resenärer hade vi i flöden i våra stationer. Och precis som du säger, självklart drabbar det våra hyresgäster jättehårt. Och vi hamnar i en kaossituation, hela samhället och branschen och vi också. Och när man samlat ihop sig lite så bör man gå över någon slags återstart. Då. Hur ska vi få igång? Vad händer? Vad förstår? Och det var ju en utmaning. Det är väl ingen som har planerat för en pandemi någonstans. Mycket diskussioner om regelverk, Folkhälsomyndighetens riktlinjer. Men också hur staten ska kunna hjälpa branscher i kris då.
Vad vi gjorde då, utöver det statliga stödet som kunde ges till hyresgästerna villkorat att vi som fastighetsägare också stödde våra hyresgäster, var att vi gav därutöver ett ganska omfattande hyresstöd till flera av våra hyresgäster. Både under kvartal 2 och kvartal 3. Vår bedömning är att vi även behöver fortsätta att göra det under 3, kvartal 4 och under 2021 för vissa selektiva hyresgäster. För att, precis som du säger, upprätthålla den här standarden och prestandan för resenärer. Andra åtgärder som vi tog var ju bland annat att hantera öppettider. En stor kostnad för våra hyresgäster är personal på stationer, alltså butiker, restauranger och kaféer. Och där kunde vi jobba med lite mer selektiva öppettider. Annars ställer vi väldigt stora krav på våra kunder att de ska ha öppettider stor del av dygnet. Vi hanterade också olika typer av betalning. Att betala det i månad istället för kvartal, i förskott och efterskott och sådana resonemang. Så jag vill säga att vi har gjort otroligt mycket för våra hyresgäster för att bistå dem. Men det är fortfarande väldigt dramatiskt. Alltså flera av dem går kraftfullt på knäna. Det ska vi komma ihåg i det här sammanhanget. De som finns på stationerna företrädesvis. Så det är en lång process innan vi ser någon återhämtning, vill jag säga. Våra bedömningar är att vi möjligtvis 2022 kan vara tillbaka på samma nivå som vi var före corona. Det här påverkar såklart vårt rörelseresultat kraftfullt. Utöver de rabatter som vi ger till hyresgästerna så tappar vi våra rörliga intäkter. Vi har ju boxar, toaletter, parkering och det här. Och vi har även rörliga intäkter på våra depåer. Och utöver det så har vi också omsättningshyra. Alltså en del av den omsättningen. Vi har en grundhyra hos en restaurang hos i vår station. Och sen har man en omsättningsandel. Så ju mer de säljer så ska vi ha del av den omsättningen. Den är också borta. Och alla de här tre intäkterna för oss, de är i stort sett borta. Man köper inte 2 koppar kaffe nästa år för man inte köpte någon i år alltså. Så substantiell påverkan på vårt rörelseresultat i allra högsta grad. Sen har vi en väldigt tung balansräkning som ni vet. Vi äger mycket fastigheter. De värderas utifrån kassaflöde. Och ju sämre kassaflöde, ju lägre värde på tillgångarna. Men det hjälper ju inte, för banken har ju fortfarande krav på oss på våra lån så att säga. Så vi kvarstår med finansiella kostnader men har lägre tillgångar. Så 2020 är inte ett starkt år för oss. Men motiven till att göra alla dessa åtgärder och hantera det över vår resultaträkning är att säkerställa att funktionen på stationerna ska kvarstå när vi kommer in i mer normalläge. Men är det på stationerna som den stora utmaningen finns, på depåer och terminaler, så är det liksom lite, har man lyckats behålla nivåerna på ett bättre sätt där då? Där finns en tydlig skillnad. Folkhälsomyndigheternas direktiv som vi följer säger ju till människor att försöka hålla sig hemma så mycket det går. Och före mitten av juni så skulle man ju undvika resor också som inte var absolut nödvändiga. Och man stängde ju högskolor och universitet. Va? Så det var ju därför liksom resenärsflödet gick ner så kraftfullt under det perspektivet. Vi ser ju också nu att tendensen till att jobba hemma kommer kvarstå resten av året. Vi kan också se eventuell påverkan på lågkonjunkturen om det också påverkar folks både affärsresor och fritidsresor. Å andra sidan säger man att vi vill inte ha trängsel i det kollektiva resandet. Så man säger ju till vår upphandlade trafik, den regionala trafiken, att den ska upprätthållas. För att de som behöver komma till sina arbeten måste kunna göra det. Så vi har inte alls haft samma påverkan som du säger på depåer. Där finns det ju en efterfrågan av den verkstadskapaciteten som finns. Där vi har påverkan i fjärrtrafiken, den kommersiella, som har haft samma utmaningar som vi i resenärsflödet. Vi ska ju strax komma in på TTT och punktlighet, tänkte vi. Och undrar lite grann, vad är Jernhusens primära intresse där? Jag tycker Jernhusens primära intresse är som det gränssnitt vi är. Jag tror vi är den part inom JBS som har absolut flest gränssnitt mot de andra deltagarna inom JBS och samhället i stort och annat. Det är ju att stärka, genom att det arbete vi gör, genom vårt fastighetsinnehav och de tjänster som vi kan leverera, stärka varumärket. Kan man göra stationen attraktiv, lockande, säker och trygg, det är basfunktionen. Att resenärsfunktioner finns där, att andra tjänster och varor som butiker, restauranger och sånt finns där. Då lockar vi fler människor att resa kollektivt. Så måste vara det övergripande målet för oss som bransch att få fler människor att resa i kollektiv form, då spårbunden, som skapar hållbarheten. Men också tillväxten ekonomiskt. Du kan flytta många fler människor på en liten yta än att man väljer andra trafikslag.
Så jag tycker varumärket är det som driver oss allra mest att hjälpa och stötta och för vår egen del också ha ett starkt varumärke. Det gör ju vi attraktiva som fastighetsägare och det gör att vi får hyresgäster som söker sig till våra lokaler. Alltså, finns det något sätt som ni aktivt kan påverka publiciteten som du ser? Att våra fastigheter har den prestandan som våra kunder efterfrågar. Kopplat till pandemin och så och investeringsvilja kanske. Vi har ju haft ett jätteprojekt nu, Getingmidan, som precis har gått i mål. Där har ju ni ett annat, ska man kalla det för projektus gigantus på gång, alltså överdäckningen av Stockholm C. Mm. Vad händer i ett sånt projekt med en sån här, vi pratar om risker för lågkonjunktur, ett helt annat resande mönster. Mm. Förändras planen eller kommer vi få se en överdäckning om några år? Alltså vi har ju inom Jernhusen en genuin tro på järnvägen. Vi tror på den tillväxten, vi tror att fler vill resa med tåg, vi tror att Sverige vill satsa på järnväg. Och det markhinder vi har både i Göteborg, där kallar vi Region City, och här i Stockholm som en överdäckning av de centrala delarna, är extremt långsiktigt. Vi pratar 15-20 år i slutleveransen, så att säga, en fullvärdig överdäckning och ny stadsdel i Göteborg. Det är extremt attraktivt läge. Många vill vara där, men det är också extremt svårt läge att hantera alla tillstånd och myndighetskrav och genomförande perspektivet också. Det är därför det tar lång tid. Men jag vill poängtera det som är absolut viktigast med Stockholms överdäckning är att givet att vi driver det arbete för att täta staden. Ju tätare stad, ju fler människor reser kollektivt. Större arbetsmarknadsområde får vi, desto starkare urbanisering som redan är på gång. Det är den kraftiga drivkraften vi har idag. Plus det hållbara perspektivet att man vill åka tåg då. Och till slut kan man inte åka bil för det blir för trångt i våra städer helt enkelt. Det är ju att då behöver man göra en ombyggnad av bangården i Stockholm. Och i Stockholm passerar ungefär 80% av Sveriges alla persontåg. Det ska man komma ihåg. Så det här är inte ett Stockholmsprojekt, det är ett Sverigeprojekt. För kan vi få upp effektiviteten och kapaciteten i Stockholms bangård genom att vi behöver få ett samarbete tillsammans med Trafikverket att öka kapaciteten på Stockholms bangård när vi behöver veta vad vi ska ställa ner våra pelare för överdäckningen, så får vi en gynnsam situation för hela järnvägssverige. Och alla infrastruktur som redan är gjord i Mälardalen, i norra Sverige och södra Sverige får ju då en full utväxling när vi kommer åt de här trånga sektorerna som Stockholm ändå utgör då. Så det är en absolut drivkraft till oss. Den andra är ju tätare stad vi får, ju högre tillväxt får vi som samhälle. Och därmed också en ekonomisk hållbarhet och en ekologisk hållbarhet genom att fler reser kollektivt. Så det är drivkraften hos oss. Och i Göteborg heter det Region City. Det är ju när Västlänken nu, den är den sista av de tre stora städerna som får sin nya järnvägsförbindelse. Då bygger vi helt enkelt en ny station för att handla om den kapaciteten som kommer där nere. Och knyter an då arbetsplatser, handel och bostäder. Hur ser framtidens stationer ut då? Alltså, finns det grejer som händer just nu kopplat till just trängselfrågan? Så? Digitalisering är ju ett buzzword verkligen. Och jag tror i det här trafikinformationsprojektet som pågår också, det är ju att hantera resenärens behov av information. Man måste ge den snabba värld som vi ändå lever idag inom andra system och alla andra informationsflöden, den måste vi få in i våran bransch. Så de system och information som finns i de system vi redan har i branschen, den måste in i resenärens appar eller telefoner. Så du ges möjligheten att fatta egna beslut. Ska jag välja ett annat tåg? Ska jag gå på tågen? Ska jag resa före eller senare? Och så vidare. Där är vi för långsamma som bransch om man jämför med annan information som finns i samhället idag. Tror du man kommer börja vilja veta också hur många som är på tåget? Så att man gör ett aktivt val där om det liksom är för fullt, trångt? Det kan det mycket väl vara, sån information. Vi har ju en ständig bevakning via våran H24. Det är ju bevakningssystem vi har med både ordningsvakter och kameror. Och tittar hela tiden i de stationer vi äger hur mycket folk det finns där. Och har ett samarbete då med myndigheterna för att rapportera om vi ser förändringar där. Ska vi vända oss till de bägge? Ja. Om vi tittar på JBS, alltså från början så sa man att samverkan skulle gälla fram till 2020. Man beslutade att den ska gälla fram till 2023. Varför ser ni att den behövs fram till 2023? Alltså jag ser ingen stopp, Ted. Gör du det? Nej, jag håller med. Jag tror väl snarare att vi måste jobba vidare hela tiden med den här typen av frågor tills vi är i box. Mm. Så det är en ny avstämningspunkt 2023? Inte en mål utan
en ny station på vägen. Jag tror att det är liksom lite naivt att tro att man någonsin blir klar med den här typen av frågor. Utan det liksom kommer alltid finnas någonting nytt som är de liksom värsta fem sakerna att adressera. Och den listan, tar den någonsin slut? Jag vet inte. Nej, jag håller helt med. Vi lever ju i samma system. Det är ett slutet system. Liksom. Och världen har utvecklats och nya krav kommer och ny teknik kommer. Och den måste vi samordna sig. Men skulle vi då sluta säga ett år? Ska vi bara säga att GBS finns och det är ett organ eller en del av järnvägen som vi räknar med? Ja, jag tycker det. Man ska säga så. Däremot kan GBS driva olika projekt. Och de ska ha en sluttidpunkt. Ja, jag tror också att det är liksom viktigt att själva GBS utvärderas och också i någon mån dynamiskt över tid. Att så som det ser ut idag är inte nödvändigtvis så som det ser ut om 5 år kanske. Men jag tror att vi aldrig kommer komma ifrån det faktum, precis som du är inne på, Kerstin, att vi sitter i liksom samma båt bokstavligt talat och har en gemensam uppgift där vi alla kan bidra och påverka. Och det verkar konstigt att vi liksom inte fortsätter finna liksom rätt form för rätt tid för att få till det samarbetet. Kopplat till TTT, upplever ni att vi som bransch måste upp i för nivå av punktlighet för att kunder och godstransportköpare ska känna att vi liksom levererar då? Jag är tillbaka till den här varumärkesfrågan som jag tog upp tidigare. Alltså vi har ju, tittar man på statistiken så nådde vi ju målet nu i somras. Det var ju fantastiskt kul att få gå in och prata om det. Men generellt sett så ligger vi ju bra till alltså, jämfört med andra transportslag. Det får man inte förneka. Men den generella uppfattningen är ju inte sådan. Det finns ju en uppfattning om att tåg är alltid försenade och att det inte fungerar och så vidare. Så vi är tillbaka till runt kommunikation och varumärke. Att vi måste förtydliga att det fungerar och hur det fungerar. Och där tror jag att trafikinformationen är helt avgörande. Att resenären får snabb och korrekt information som man har möjlighet att vi tar nya beslut och agera på det. För det vill jag tror att man upplever sig liksom begränsad när man väl sitter där på tåget och det står still. Eller man står på perrongen och det kommer inget tåg och man vet inte varför. Då kommer en frustration och då kommer det här, ja, det går ju aldrig några tåg i tid. Fast de facto gör det ju det. Statistik brukar ju vara ett svårt argument att slå i huvudet på folk. Utan det måste ju vara liksom ett annat sätt att närma sig våra resenärer och samhället i stort då. Så det är egentligen den upplevda punktligheten vi vill komma åt? Ja, men jag tänkte precis säga det. Jag tror att det ligger mycket i det att upplevd punktlighet är ett nästan lika viktigt arbete som den verkliga punktligheten. Och många gånger är vi ju precis som har nämnt här nu punktligare än flyget. Men det är väl också att vi kommer ifrån en historik kanske där det har svajat. Och jag tror att det tar sin lilla tid och man ska nog inte underskatta den tiden som det tar hos varuägare och godsköpare och resenärer att verkligen se tåget som den stabila transportmedel som det bör vara. Och jag tror att kan vi ligga på de målnivåer som vi har föresatt oss och pricka dem beständigt, vilket då är 95%, ja då kommer det såklart att hända. Men det är en oerhört viktig aspekt att just jag känner att jag kan lita på tågets robusthet och om någonting går snett så vet jag hur det ska lösas så att säga. Och det är liksom proaktivitet för oss som godsoperatör såklart. När godset fram istället, vad gör vi åt det? Hur leder vi om? Hur lastar vi om? Och för resenärerna såklart, vad är för alternativ och vad innebär det här för mig och min resa som är liksom viktiga delar? Jag tänkte på en följdfråga när vi träffades vid sist. Då pratade vi om att eventuell breddning av verksamheten och liksom även ta kanske sjöfart och åkerier. Kanske ett gyllene tillfälle just nu att liksom Green Cargo tar hela kedjan. Kräver en del kapital, vilket kanske är en fråga som jag fokuserar på i första hand. Men definitivt, jag tror att det är liksom inte en dum tanke. Och jag tror att hela den värdekedjan som utgör Transportsverige finns nog liksom viss sannolikhet att det kommer ritas om i någon mån. Jag tror inte minst också, som är ett gemensamt beröringsområde för oss och järnhusen till exempel, med intermodala transporter där andra typer av varuslag behöver ta tåget. Man har av tradition hävd och kanske liksom på grund av prisbilden
cementerat en massa lastbilstransporter. Jag tänker dagligvaruhandeln som ett exempel. Där jag tror att tåget för att vi ska nå våra klimatpolitiska mål i framtiden måste knuffa över en hel del av de långväga transporterna i alla fall på tåg, och då helt plötsligt blir liksom inte modalitet och fungerande kombiterminaler och liksom en mycket, mycket större del av den här kedjan och arbetet då, där jag tror att det kan absolut finnas utrymme att lite så här förändra positionerna, och beroende på liksom vilka spelare som gör vad så kan säkert gränserna ritas om lite grann. Man måste också lära marknaden och politiken också, det är skillnad på gods och gods. Som säger, kombiterminaler som vi jobbar med, högvärdigt gods går rakt in till de stora städerna för att försörja dem. Sen har vi trätåg och malmtåg, och sen har vi din vagnslast och så vidare. Det är en väldig skillnad. Man slår ihop det här i en enda bunt och säger gods så att säga. Men alla de här godsslagen har olika förutsättningar och preferenser. Det tror jag är också ett sätt att lära marknaden att förstå skillnaden här. Och här tror jag, för att man ska lyckas med den intermodala transporten, godscontainer och trailertrafik som vi har på våra terminaler, det är att hitta ett robust informationssystem så varuägaren blir trygg, en tidtabell. Jag vet att tågen går och jag vet när den kommer fram och jag vet hur mycket jag kan lasta. Precis som persontrafikens funktion. Där har vi en brist idag, att informationssystemet är alldeles för svagt. Ja, och vi har varit inne på grön återstart och sådär. Jag skulle vilja veta hur ni båda ser på den, alltså våran branschens roll i en grön återstart. Och kanske till och med hur ni ser på definitionen av grön återstart. Oerhört bra fråga och en viktig fråga. Det finns ju, som jag ser det, väldigt många lager egentligen på en sån fråga. Pratar man utifrån ett mera makroperspektiv så är det ju såklart investeringar och finansiering av tekniksprång till exempel, eller att man via olika liksom insatser specifikt ser till att göra kvantumhopp. Så här gjorde vi igår, nu har vi fått anledning att tänka om och kanske till och med arbetslöshet och en lågkonjunktur etc. som någon form av brinnande plattform liksom törs fatta beslut eller tvingas fatta beslut som är långsiktiga och stora, till exempel stora infrastrukturprojekt eller liksom forskning och finansiering av tekniksprång. Så det är liksom en del. Jag tror väl också att den här krisen, om det är liksom en grön återstart eller om det kanske snarare är lite grann av ett uppvaknande, låt se. Men jag tror nog att en hel del varuägare har anledning att tänka om utifrån den sårbarhet som man såg faktiskt fanns i många godsflödessystem. Att förlita sig på ett sammelsurium så att säga, av utländska åkerier som många gånger kör under ganska risiga förhållanden, skulle jag säga fortfarande. Det må driva kosten neråt, men kanske inte är det mest robusta om man ska fungera. Och jag tror att den redundansen och riskmedvetenheten kommer säkert leda till att en hel del stora industriföretag och framförallt liksom exportföretag och importföretag kommer att behöva liksom fundera igenom på hur hittar vi en riskbalans i vår kedja, och varför inte liksom slå två flugor i en smäll genom att då både liksom skapa redundans men också skapa en grönare transport. Du var inne på att krisen kanske inte gör oss så rationella när vi tar beslut där och då, men alltså mer konkret då, hur undviker vi att det här blir någon form av norsk omstart, alltså en reset som löser problemet här och nu men inte på sikt? Jag tror väl att politiken spelar en väldigt viktig roll här i att skapa tydliga riktlinjer och spelregler som är långsiktiga. Det kommer ju såklart vara massor av företag som är hårt drabbade, inte minst liksom finansiellt. Där är ju nästan per definition liksom riskaptiten och viljan att investera kanske inte den högsta, utan det handlar om liksom kortsiktig överlevnad. Och då tror jag att det spelar en väldigt, väldigt viktig roll, kanske liksom viktigare än någonsin, att man har tydliga liksom satsningar och regelverk och en långsiktighet i de budskap som gäller uppifrån. Så att man i någon mån kan liksom mildra eller sänka i alla fall de här trösklarna då som eventuellt hindrar företag från att ta klivet. Samtidigt också då såklart så ställer det ju höga krav på aktörer som oss, Green Cargo. Vi behöver ju vara
mer framåtlutad än någonsin och verkligen så att säga, rida på den våg som finns och kapitalisera på det faktum att vi har rent operativt liksom fungerat väl under den här krisen. Och det går ju inte att få någon annan att göra åt oss, utan det behöver vi göra. Så att jag tror att det är liksom ett delat ansvar i många led här. Men stabilitet och liksom tydliga riktlinjer över lång tid framåt är viktigt ifrån politiken, tror jag, för att det här ska bli inte bara snack utan faktiskt verkstad. Kerstin, hur ser du på den gröna återstarten? Gröna omstarten och återstart är för mig ett klimatmål på den absolut översta nivån. Jag tror inte att företag kommer att överleva om man inte anpassar sig till klimatmålen. Det handlar mer om en varumärkesfråga. Har man inte tillräcklig attraktivitet att driva de frågorna så kommer man inte ha ett existensberättigande på marknaden. Så våra kunder till branschen kommer ställa de kraven på oss över tiden. Och det gäller då att vi som bransch klarar av att möta dem. Och då kan vi ju lätt säga att järnvägen är grön i sig och så tror vi att vi är hemma då. Men det tror jag inte vi ska vara så naiva, utan det här krävs mycket, mycket mer av oss. Här måste vi flytta fram positionerna ytterligare mer, tror jag, i de perspektiven. Och den stora utmaningen är ju att förstå vad är det nya normala. Jag pratade om förut det här kaostillståndet vi hade i mars och så någon form av återstart och så försökte man hitta en återgång. Och vi som samhälle är väl i återgång nu, där vi försöker hitta formerna och modellerna att ta oss fram i den kris vi är nu då. Och vi liksom många andra börjar fundera på vad det är nya normala. Hur kommer det se ut framöver och vilka preferenser och villkor kommer då gälla för oss? Och precis som Ted säger, jag upplever att politiken har en ganska stark uppfattning nu om en hållbar återstart, en grön återstart. Det är svåra och stora frågor. Kommer krävas nytänkande, innovationskraft, men väldigt mycket tydlighet, tror jag, från politiken. Och därmed också riktade insatser för att det ska lyfta sig. Men ducka för det nu, det tror jag inte är gångbart för någon av våra företag i dagsläget. Och jag tror i tillägg till det också att väldigt många av de utmaningar eller nötter som är kvar att knäcka för att åstadkomma har diskuterats länge. Det finns gott om utredningar, det finns gott om uppdrag. Jag tror väl att det här är kanske liksom tiden också att våga släppa sargen och gå från ord till handling lite mer explorativt. Jag tänker till exempel med banavgifter, lyft eller liksom omställningsstöd, miljökompensation. Alltså det finns en hel del sådana mekanismer som förmodligen är ganska väl lämpade precis just i det här skedet till att tvinga fram eller liksom locka fram en tydlig ett incitament helt enkelt för en beteendeförändring. Och jag tror att det värsta vi kan göra är förmodligen att låta det här liksom fönstret slå igen så sakteliga genom att fortsätta gräva ner oss i utredningar och olika former av uppdrag. Jag tror snarare att man skulle liksom våga ha lite grann av en liksom riskpeng tydligt allokerad för att jobba tillsammans. Varuägare, operatörer, infrastrukturhållare etc. Vad behövs för att åstadkomma förändringen och ge kanske lite mera fria tyglar nu när det ändå är så stora frågor som är på spel. Gör vi det rätt och agerar nu, då tror jag att vi kan liksom åstadkomma en förändring som är långt mycket snabbare än vad den hade varit om den skulle ha skett organiskt. Mm. Det är ju sjukt spännande att läsa minnesanteckningarna från det här styrelsemötet. Det får man säga. Ja. Och jag tyckte också att vi fick ett väl levererat slutord där. Ja, definitivt. Stort tack för att ni tog er tid att vara med här i Järnvägspodden. Tack så mycket. Tack själva. Ja, då var andra avsnittet i Järnvägspoddens JBS-serie till ända. I nästa så gästas vi av Lena Eriksson som är ju Trafikverkets generaldirektör och Robert Röder som är vd för NSC Group och ordförande i Järnvägsentreprenörernas branschförening FSJ. På återhörande väldigt snart då. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.